3209 eller 5217 och sen 5218. Vad säger den? André får två frågor. Till varje fråga finns fyra svarsalternativ. Där ett alternativ är rätt. André svarar helt slumpmässigt. Hur stor är chansen att han får två rätt? Hur stor är risken att han får två fel? Okej. Då har vi rätt eller fel. Och det är fyra frågor. Fyra alternativ. Och en rätt svar. Så det betyder att vi har en rätt, en fjärdedel. Fel eller tre fjärdedelar. Och det är samma här också. Rätt och fel. Fel, rätt och fel. Så har vi en fjärdedel och tre fjärdedelar. Ni kan skriva naturligtvis 0,25 och 0,75, men jag började med så här. Så jag skriver på det här sättet. Då så, ska vi titta på A. Frågan är sannolikheten att det är två rätt. Så vi pratar om den här grenen. Så vi multiplicerar den. Då blir det en sextondel. Så. En dividerar med 16. Blir det 0,625 eller 6,25%. Det var så lite. Och B. Sannolikheten att det är två fel. Så har vi tre fjärdedelar. Multiplicerar med tre fjärdedelar. Så har vi 9/16. Om man tar bort ett minus den som vi har fått den här nu då. Så jag skulle få 0,9375. Eller 93,75. Därför om jag ska... Nej. Förlåt. Det var väldigt, väldigt fel av mig nu. Den här är ju grenen som vi pratar om. Den grenen. Så 9 dividerat med 16. Det var väldigt fel av mig. 0,5625. Eller 56,25% att man får två fel då. Man får ett fel kanske, eller ett rätt, och den som är resten här då, ungefär 40%.